Då har vi vittnesförhör med Jonas Holmström och det är påkallat av åklagaren som du känner sedan tidigare, så att jag behöver inte presentera dig. Varsågod. Ja, Jonas, du har hållit i den här utredningen. Ja, det stämmer. Jag tänkte bara kort höra dig angående vissa saker. Du har gjort en kontroll av telefonkontakterna mellan Katrin och Karina. Ja, det stämmer. Kan du berätta om det? Hur du gjorde den och vad du kom fram till? Ja, det är ju så här att den misstänktes telefon då togs i beslag. Och då tömmer man den, som det heter, i ett speciellt dataprogram. Och då får man fram den information som finns i telefonen, helt enkelt. Det är våra IT-forensiker som gör den tömningen. Och sen har jag kontrollerat. Och gällande Karin och Katrin så har jag kontrollerat hur många kontakter som har varit mellan dem då under, jag tror telefonen var från början på oktober fram till 31 december. Ja, PM:et har skrivit 5 oktober 2019 till 31. Ja, precis. Vad sa du, hur många kontakter var det? Ja, 46 tror jag att det var totalt. Och ska jag säga så jag minns rätt här, men jag tror att 26 av de tillfällena så är det Katrin som har kontaktat Karina, och följaktligen borde det vara 20 då som är åt andra hållet. Ja, det stämmer med vad du har sagt, skrivit i PM på sidan 45 i alla fall. Du då ska vi se 430. Jo, sen gjorde du någon form av kontroll av hur Karina Askerots telefon hade förflyttat sig under den här dagen. Och ja, det stämmer också. Kan du berätta hur det gick till? Det gick till så att på hennes telefon så var platshistoriken, som det heter, aktiverad. Och då kan man ju gå in via Google Maps. Då kan man gå in på historiken och titta hur telefonen har förflyttat sig då. Ja. Och då kontrollerade jag hur den hade förflyttat sig under från 31 december fram till 1 januari på morgon. Ja. Och det man kunde se då, att det var först en förflyttning från den misstänktes bostad till ICA Kubiken heter det, som ligger där. Och den är ju ganska, jag kommer inte ihåg avstånden, men den är ganska kort. Och den känner väl dessutom av på vilket sätt man rör sig, i alla fall om det går fort eller inte. Så där tror jag står till fots eller något sånt där. Det handlar om minuter, enstaka minuter. Och sen var telefonen där ett tag och sen en förflyttning då till Repslagare vägen. Och där står att det var en förflyttning med bil, och jag kommer inte ihåg hur många minuter den tog, men ett tiotal minuter kanske. Ja, vi har tittat på det, jag har åberopat det som bevis. Ja. Och sen enligt telefonen så var det ingen rörelse förrän den 1 januari då på morgonkvisten vid, jag kommer inte ihåg tiden, men 6-tiden på morgonen, något sånt där. Och då är det en förflyttning från Repslagare vägen till Storgatan 37 då, där polishuset ligger. Och det står väl att det är en förflyttning till, med bil då. Och det har väl med hastigheten att göra. Yeah. Som telefonen förflyttar sig, misstänker jag. Ja, sen har du gjort någon koll för att kolla om det finns någon förklaring till narkotikan som fanns i Karina Askerots hår och i blodprovet? Ja, den kontroll vi har gjort, det är ju att vi har tagit ett hårprov. Ja. Samt att vi har hämtat ut medicinlister också på de personer som var inblandade, eller de som var på festen. Och det som framgick av hårprovet då, det var att det fanns pregabalin, som det heter, i den misstänktes hår på flera olika segment av håret, så att säga. Och det indikerar väl på att man har använt det under en viss tid, att det finns i olika längder av håret, förenklat sett. Men hittar vi några spår av
det här ämnet i några tabletter eller något sånt där som är legalt förskrivna? Det gjorde vi inte. Den misstänkte hade inga mediciner alls utskrivna, tror jag, senaste året enligt den telefonlista som vi hämtade ut. Och målsägarna ska jag säga, de hade ju ett antal läkemedel utskrivna. Ganska mycket, men jag gjorde en kontroll bara mot FASS. Tittade vad den verksamma substansen i de läkemedel som de hade utskrivna. Och inget av de läkemedel som fanns utskrivna på målsägarna, inget av dem fanns pregabalin då som en aktiv substans. Och ingen lyrika heller? Nej. Ja, tack så länge. Björn Sjömko. Inga frågor, tack.